HVTV presenteras av Framtiden, Intersport, Invid och LA Travel. HV71 besegrar Djurgården med 4-0 och Teemu Laine, det var en efterlängtad seger. Hur skön var den? Absolut, det var jätteviktigt för oss. Först och främst för våran självförtroende. Ja, vi torskade förra veckan som jag aldrig sett i mitt liv. Och sen vi kommer jättestarkt tillbaka på denna veckan och vi har lämnat det bakom oss. Och det var jätteviktigt seger för oss ikväll. Vad säger du om er insats idag? Vad är det som ligger till grund för den här segern? Ja, jag tycker att vi började lite segt i första början och var lite skakiga, men när matchen gick lite vidare, vi spelade väldigt stabilt och vi var effektiva på powerplay ikväll som har varit jättedåligt, och sen vi var bra även på boxplay som var jättebra i början av året, och jag tycker att de var jätteviktiga grejer, och sen Gustav spelade jättebra och det var viktigt för oss och honom att han höll nollan med. Ja, ni fick ju som du säger ett par mål i powerplay där i andra perioden. Hur viktigt var det där, tror du? Jätteviktigt. Vi har haft jättestort problem med powerplay och även boxplay. Men när ingenting funkar så det funkar inte boxplay eller powerplay heller. Så jag tycker att vi spelade klokt och vi spelade bra defensivt ikväll. Och disciplin var bra också. Så vi måste bara njuta av lite den här segern och kriga vidare på torsdag. Ja, det är ju inte bara de här målen framåt. Ni håller ju faktiskt nollan bakåt också. Det kan ju inte bli bättre. Nej, men alltså, det var dags om man släpper plus 20 mål på 4 matcher. Så det var liksom handbollresultat varje gång förra veckan. Men det är oerhört starkt för hela laget att komma tillbaka. Så det är inte en eller två eller fem spelare som vänder trenden. Det är hela laget som vänder trenden. Och det var hela lagets insats ikväll som gav oss den här fin segern. Du satt i spiken i kistan och Teemu, vad säger du om målet som blev till? Det var ingen spiken i kistan, det var 4-0 i slutet, men det var bra. Jag vet inte vad det är, 3-3 eller något, men jag fick pucken från Teden och sen jag droppassade till Purre efter plålinjen och Teden, han körde på mål och skapade utrymme och Purre sköt pucken och målvakten släppte retur och jag fick helt öppet bud där och det var väldigt enkelt att lägga in det. Ni hade bra flyt i er kedja idag. Kändes det bra eller vad säger du? Ja, det kändes väldigt bra. Vi har spelat lite förut efter jul, men vi har haft så många skador och avstängningar och allt möjligt, så vi har varit tvungna att byta kedja nästan hela tiden, men det var härligt att spela de kupparna, Purre och Teden. De är oerhört skickliga spelare och jobbar stenhårt, så det var bra kemi ikväll med dem.